årets manliga idrottare. Stefan Olsson, tennis. I över ett decennium har Stefan Olsson befunnit sig i världstoppen trots den brutala konkurrensen. Och än är inte framgångssagan slut. Under 2019 tog han sig till sin 10:e Wimbledon-final och firade jubileet med en vinst tillsammans med Joakim Gerard. Sebastian Morin, längdskidor. Sebastian Morin är inte bara Sveriges utan även en av världens största internationella stjärnor. För tredje året i rad försvarade han den totala världskuppen och krönte sedan säsongen med ett guld och ett silver i VM i Kanada. Jeffrey Ige, kulstötning. Efter en lång skadeperiod har Jeffrey Ige återigen visat prov på stor mental styrka då han 2019 tog steget tillbaka till världstoppen. Han slutade sjua i VM-finalen efter att ha varit ett snöpligt övertramp från medalj. Dessutom vann han SM i klass 35 för personer med och utan funktionsnedsättning.